Då ska vi filera en torsk. Och det vi ska först titta på, skillnaden mellan olika torskfiskar. Då har vi torsken där och här har vi en gråsej. Och torsken har alltid en töm här, skäggtöm. Man kan titta på linjen på sidan. Den går lite så här upp till huvudet. Gråsejen och kolja går rakt. Om man inte kan kontrollera det riktigt så kan man titta på stjärtfenan. Torsken, rak. Kolja och till exempel gråsej i ett V-format så här. Det kan vara bra att tänka på. Där ser man också bra ögon, ny fisk. Då lägger vi bort gråsejen. Så ska vi filera torsken. Då lägger vi så här. Går man in här vid fenorna, skär ända ner så här. Och då har man fått bort gälbenet, kallas detta. Har vi det här så ser det ut. Slänger vi det huvudet så här. Och då ska vi börja med själva filéandet av torsken. Då går jag in här. Skär. Och då ser det ut så här när jag har börjat. Vänder vi fisken. Sen går jag in här. Då går in i ryggen och då går man ut där. Magen slutar så att säga. Och sen gör man bara så här. Man drar bakåt. Och så har man den biten löst. Och sen vänder vi på fisken. Och börjar här. Och då som ni ser så har vi det här. Och finessen här är att man går ner här. Och sen skär man ut. Och då ska jag strax visa varför. Jo, då har man följt magbenen här som ligger här. För de vill vi inte ha med i filén. Annars sitter de här. Och då ser det alltså ut så här på fisken. Och så här på filén. Och det var det den sidan. Nästa sida börjar man lite annorlunda. Börjar vi bakifrån. Skär så här fram. Med samma princip. Man följer mittbenet. Och då har vi det så här. Vi går in likadant här. Som ni ser går man in. Där magen slutar. Skär vi bakåt. Så här. Lägger upp fisken. Och skär ner. Och följer bukbenen utåt. Och som ni ser kniven ifrån sig. Och då har vi den filén här. Motsvarande. Och här har vi benet då. Som ser ut så. Kastar vi benet. För då ska vi skära rent torskfilén. Och då skär man helt enkelt bort fenorna så här. Så är det lite rött blod där. Skär vi rent det också. Slänger bort. Sen kommer vi till en grej som kan vara lite klurig. Det är när vi ska ta bort skinnet. Och det är inte så många tror att det är styrka som gäller, utan kniven ska göra jobbet. Man bara för så här, va? Och så blir det så. Har vi den så. Och då ser den färdiga filén ut så här. Då har vi alltså fått bort hela skinnet. Och så ser den ut på framsidan. Då tar vi nästa filé. Då tar vi skinnet här också. Samma här. Nu ser ni vad som hände. Skar igenom skinnet. Kan hända. Då börjar jag framifrån och gör så här. Och så har vi skinnet borta. Så filén ut så här. Och där ser man precis att skinnet är så tunt så det är jättelätt att skära igenom. Framförallt så ska man inte ha för vass kniv när man skär här. Det är ofta då man går igenom och fördarar skinnet. Och här ser ni, har vi lite bukskinn kvar. Plockar vi bort. Det är inte gott att äta det. Och då har vi två färdiga filéer. För den som inte gillar ben kan man skära bort benet så här. Och så har ni torskfilé utan ben. Och för er som har barn som är 100% garanterat att ni inte vill ha ben, brukar jag göra så här. Man tar rumpan och steker till barnen så här. Så har man resten då här. Och då har man en liten fin ryggfilé där som man kan göra något speciellt med. Och den här kan man spara och
mala ner och göra fiskbullar. Så där har vi de tre olika. Eller så bara steker man en hel torskfilé så här. Det är väl vad jag kan säga och tycker är bäst.